få in så fort som möjligt. Spelar ingen roll var man är. Alla har liksom en bra dag ibland och är koncentrerade. Ibland nej. Jag känner lite annorlunda. Man slår så fokus här. Känner att jag är koncentrerad på den här dagen. Ni kan känna att det är osäker dag. Vi stärker lite mer och så vidare. Ni ska där. Ni som då känner sig osäkra lite grann. Här går det fort, lite långsammare och sen lite långsammare. Så brukar jag lägga. Och det har aldrig varit något problem. I början så kollar de vad de är. Sen börjar man fokusera på det. Det var något här. Så man ser så är det. Det är så. Jag kan visa hur långt man kan gå i den här isolerade övningen som är helt. Den här är grym. Jag vet inte om ni har det. Hur man kan bygga på mer och mer och mer. Vi kan köra bara kattar. Vi kattar, insida och utsida. Ja, men man måste utsida. Jag trycker upp. Börjar jobba lite. Men hela tiden fart. Låg tyngdpunkt. Hela tiden låg tyngdpunkt. Så fort de reser sig upp så är de borta i det. Och det jag säger då, kattar när de skär ner, då hämtar de i bollen. Måste man få ner foten. Kan inte hämta och sen stå här. Då. Ner, hämta. Ner, hämta. Kan man också köra, kan man visa det. Utan. Kan bygga på och köra kan börja köra sidled, vilket som också är bevisat på väldigt många studier. Svenska fotbollsspelare kan inte sidled. Jättebra så här. Så fort börjar jobba så här. Då är vi borta. Så väldigt mycket sidled. Där vi, om ni vänder dem nu. Där vi jobbar nu, det är första touch. Vi tränar vi i triangel, första touch. Och det är insida på